Vem fan är han här Omar? Alltså vem är han? Han pratar gång på gång på gång som om att han är en expert i fråga efter fråga. Ja. Och så många gånger så hör man att han här talar ju bara utifrån känslor. Mr. Makram lägger upp detta. Lurar han det svenska folket eller gör han inte? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله ويلكم نتيل ytterligare ett avsnitt utav våran podd Islamologiskt tillsammans med Al-Fakir Omar Perlel och Sheikh Salahuddin Barakat. Ahlan وسهلا. sahlan. سيدنا. نعم، Alhamdulillah själv. Det är bra. Det är bra. Jag Det var ett litet tag sen vi spelade in avsnitt. Ja, det, var det, det. Det, var det. det har tyvärr blivit en liten vana att vi inleder med varje avsnitt sagt det var ett tag sen. Men ja. vi får skylla på att det är sommartider och det är mycket som händer till höger och vänster. Det men, är ju det. Vi, vi har känner. varit för lite förkylda och lite sånt där. Så men vi ja. försöker få till det. Yes. Eh, senaste nytt Sist, eh, eller nej, vi har, jag tror inte vi har pratat om det innan, men du har ju varit med på den sista måltiden. Ja, precis. Och sista precis. måltiden är ju definitivt en av Sveriges absolut största podcasts. Precis, jag eh, tror det i alla fall. Jag tror också det. Ja. Eh, de är en, en grupp som sitter i Stockholm, och de diskuterar allt möjligt. De har gäster från alla håll och kanter. Ja. Och eh, jag tycker det är en bra plattform. För just för den här diversiteten i vem man tar in och så ja, här. Ja. Men innan de, vi går... har ju, de har ju dock en tydlig vinkling. Jaja, det, är det är att, alltså de är ju, vad ska man säga, eh, ganska höger. De är nog, det finns en viss variation i, inom gruppen men ganska höger. Du har eh, även Eh, liksom, du har eh, en ex-muslim exempelvis som är väldigt antimuslimsk i sin retorik och så vidare. Som vi kommer att se, vi kommer att prata yeah. lite om idag. Yeah. Eh, men eh, överlag så når de ju ut i en målgrupp som vi sällan eh, når yeah. ut till. Yeah. Eh, och som eh, är i hög grad... ja eh, yeah. Inte, jag vill inte säga i hög grad, jag har inga statistik på det, men om man kollar på kommentarer och liknande på deras inlägg så är det väldigt mycket islamofobi, mm. eh, mycket konspirationsteorier. Mm. Inte de smartaste mm. människorna helt enkelt. Ja, alltså i, Alltid. I, I många frågor så har de ju nog väldigt lika åsikter eller åtminstone lutar åt samma håll. Yeah. Men det jag tycker är bra är att de bjuder... Åt, åt högerhållet. Alltså de, yeah. de, är väl, de skulle kategoriseras som höger eller ytterhöger kanske en del av. Ja, yeah, jag tror om de skulle kalla dem vänster så spyr de i munnen typ. Eller det, är typ det är typ Men så. Men de bjuder åtminstone in oliktänkande. Ja. Det är det jag tycker ja. kan vara positivt. Ja, Men innan vi går vidare så ska vi påminna i vanlig ordning om att fortsätt prenumerera, likea, subscriba, dela, kommentera hela faderullan så att uh, vår kanal fortsätter att växa och det bidrar till att vi kan fortsätta nå ut med vårt material. Yes. Så det här uh, samtalet, jag måste fråga, yeah. de heter Sista Måltiden, yeah. Bjuder de på mat? Det gjorde de. Ah, de ja. ja. ja, ja. Okej, okay, så det var inte fake news på den fronten? Nej, det var det inte. Okej, <laughs> okej. Okay, okay. Men hur Nej, var de, det då? De, var, de, de var goda värdar på det sättet. De, liksom, det mm. var ett schysst samtal och trevligt. Och yeah. Det var inga konstigheter Nej. på det sättet. utan... Det var, det var ett allmänt sett bra. Yeah. bra samtal. För, att alltså, om jag ska, för jag har lyssnat en hel del på deras poddar. Jag tycker mm. det är väldigt underhållande. Just att höra andra perspektiv och vinklar på saker och ting. Precis. Det kan vara givande. Precis. Och de verkar vara en grupp vettiga människor med vissa undantag. Yeah. Uh, hur, nu var inte alla där när du Nej, var med. Precis. Utan det var Chang Frick, Mustafa Panshiri yeah. och uh, Omar vad heter han? Makram. Omar Makram. Makram. Precis. Omar ja, Makram. Precis. Yes. Så hur, hur kände du? För det var ett långt samtal, Det var, det var ett det? Ett långt samtal. Tre timmar? Uh, ja, precis. Drygt tre timmar uh, om diverse ämnen, uh, faktiskt, som är uh, intressanta. Mm. Och uh, ja, uh, jag skrev, jag gjorde ett inlägg om det, <laughs> om att det var ett intressant samtal, mm. men uh, att det ibland blev lite uh, så här. Det var det från en av de ex så att säga Omar Makram, eh, som var lite så här på. Ah, men, eh, liksom skulle då på något sätt bevisa hans syn på Yeah. Islam om yeah. att islam är en jättedålig yeah. religion och så här. Yeah. Och han liksom, jag svarade ju honom och försökte få för honom att förstå att saker och ting är lite mer komplexa än vad han försöker framställa dem som. Yeah. Yeah. Men eh, det var ganska, han var, det var inte bara jag, de, även de andra blev lite småirriterade på honom. Yeah. Vilket man hör ibland i podden liksom. Yeah. Yeah. Eh, man pustar liksom så här, han återkommer och bara matar samma grej, repeterar samma grej flera gånger. Och ja, det var det jag pekade ut och då han tog illa och han lite kränkt. Ja, för det var det jag ville komma till. För att när jag, jag har hört dem snacka lite här och ja, där. Men ja. jag har inte lagt någon vikt vid han här, Omar. Mm. Men sen när jag hörde ert avsnitt. Så, det är egentligen, så de kör ju sån här Patreon. Så de, av tre timmars avsnitt så har de släppt en timme typ gratis avsnitt ja, via Spotify och så vidare. Ja. Men sen måste man vara en betalande subscriber för att få tillgång till hela. Precis. Och man måste ju säga att den delen som släpptes gratis var ju mm. verkligen en light version. För att när jag, när jag lyssnade på den tänkte jag okej, okay, stundtals balanserat, ja. nyanserat, eh, respektfull ton, eh, goda skratt till höger och vänster. Men sen när jag hörde hela avsnittet Snittet, då hörde jag eh, en helt annan sida mm. och det första jag tänkte på är Vem fan är han här Omar? Alltså vem är han? <laughs> han pratar gång på gång på gång som om att han är en expert i fråga efter fråga. Ja. Och så många gånger så hör man att han här talar ju bara utifrån känslor. Han ja. har en känsla Han, om han, han Exakt. en massa. Han tycker och känner mm. och sen det är verkligheten. Ja, precis, men men precis. för att komma tillbaka och det till frågan. Det problematiska är att folk sätter honom ofta. Nu, nu skulle jag kanske inte säga, han blir ju inte helt obesvarad av de andra alltid. Men de, har inte, de har inte heller kompetensen att besvara honom. Nej. Eh, det är inte deras ämne. De har inte heller gjort anspråk på det. Särskilt alltså inte när menar. det är liksom religiösa nej, frågor och nej, så nej, vidare. Det är det inte. Så kanske att, när det är andra frågor. Ja, så, och då brukar de ibland, alltså jag har ju hört att de Ja, kritiserar eller argumenterar yeah. tillbaka och så vidare. Yeah. Det är inte att det saknas, men just i de här frågorna så kanske inte de är så säkra. Mm. Och nu för första gången fick han lite eh, svar på tal, så att han, säga. Han, bl han blev maxad. Så han fick lite, <laughs> om jag ska vara snäll, så fick han lite svar på tal. Yeah. En rad olika frågor. Yeah. Eh, både Palestina-frågan som han tabba sig helt i, mm. skulle jag säga, mm. mer än en gång. Mm. Men det kan vi kanske fokusera på i ett annat avsnitt. Yeah. Men särskilt de då teologiska frågorna. Men, men bara för att knyta tillbaka. Vem det. han är. Ja, för att Chang yeah. Frick, han är känd lite till höger och vänster. Politik, eh, media och så vidare. Mustafa yeah, Panshiri, han har varit polis, han är känd föreläsare, han har släppt en bok. Det är driftiga människor som yeah, gör sin yeah, grej. Yeah. Vem fan är han? Jag vet, alltså han är ju, jag tror... Hoppas, inte han en gammal... blir, inte, blir inte kränkt om att, Alltså vi hade ganska god ton med varandra yeah, yeah. ändå skulle jag säga när vi är där. Men han, han är väl vad jag som bäst skulle kunna definiera som en exmuslimsk muslimskarriärist Kan man kalla honom för en lättkränkt ex karriärist? Jag vet inte om han är lättkränkt, vi får se hur han reagerar okay, på det. Okay, okay. Jag hoppas han tar det i... I, i liksom så här på ett skämtsamt sätt. Ja, ja. Men han är väl det närmsta man kan komma till en eh, Och eh, alltså Mycket av hans eh, vad ska man säga, framträdanden mm. i både media, i artiklar och annat handlar ju om att han ska på något sätt slå mot islam och berätta om hur dåligt islam är och varför han har lämnat det här dåliga, eh, enligt honom, mm. religionen. Mm. Och eh, han har ju varit med i GAP Bland annat, vilket är alltså den här, glöm aldrig eh, Pela och Fadime. Någon sån här grej också. Eh, du vet, så det är lite så, ex exmuslim hederskarriär, alltså du vet. Och de ofta, de ofta går ihop. Yeah. Alltså de går ju ofta ihop. Och det yeah. är liksom, eh, så, för det anspelar på fördomar eh, som finns i majoritetssamhället som är väldigt så här eh, lätta att bekräfta. Eh, liksom det är lätt att eh, vad ska man säga, framställa saker och ting på ett sätt särskilt för den okunniga Exakt. Medelsvenson. Exakt. Så att, eh, Och Det är ju ofta så att och, intressant nog, hans påstår i alla fall att han har eh, varit ex, eh, eh, vad ska man säga, stöttare av Hamas och yeah. andra liksom, extremistiska alltså, var, grupper. Och, sånt. och Det är också så typiskt det. av, yeah. det, det är väldigt så här, eh, ex-muslimer i väst i alla fall, det är ofta så här, jag, jag var inte bara ex-muslim, jag har inte bara varit muslim, jag var extremist. Mm. Och jag har tagit mig ur det. Och kvinnor, som blir ex och ofta inte bara liksom lämnat islam utan lämnat hedersförtrycket. Mm. Och det är, en, när man tittar på det utifrån på ett strukturellt sätt, liksom lite högre perspektiv, så passar det in i de två stora fördomstrenderna gällande muslimer. Muslimska män mm. är extrema, våldsutövande förövare. Mm, mm, Och kvinnor är då de som är offren mm. för våldet, för extremismen, för heders, liksom, våldet. Mm. <coughs> så att det, Jag förnekar inte att det, nej, alltså, nej. att det finns extremism eller hedersvåld. Vi förnekar inte det, men ja. det blir lite så här ja, ja. kliché ja. när exmuslimer just anspelar på de sakerna. Precis. Och det är för mig, du vet, jag kan ta reda på det hur lätt som helst genom liksom väldigt enkla frågor. Liksom, Få insikt i vad det, det faktiskt handlar om. Men i alla fall, yeah. det är lite om honom. Han, yeah. En intressant fakta som jag fick reda på sen var ju att han har Eh, bränt Koranen för att få stanna i Sverige. Ja, det var typ det enda jag visste om honom. Och det är lite så här också, karriärism på ett sätt. Ja, ja. Alltså att man eh, bränner Koranen för att få svensk, för att, asyl. Eller Vissa gifter sig, andra bränner Koranen. <laughs> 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 så, lite så, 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 ja. så att, ja, den, eh, men, det är men, lite vem han är. Okej, okay. så... Han, så... Han, det jag fick fram uh? eh, var ju att han, killen... Med all liksom så här välmening har ju inte mycket koll på islam. Det var ju verkligen något som framgick i den dolda delen av avsnittet. Precis, precis. Eller den betalda delen. Ja, ja. Där hör man ju verkligen att han här har noll koll och att det ja. bara är tycken och känslor. Precis, och vi ska gå in lite på det. Ja. För han, Efter jag gjorde mitt inlägg där jag skrev att det blev lite så här. Att han ville sätta dit mig. Yeah. Och, det och jag kan skrev som sätta helst dit där. mig inom situationstecken yeah, yeah. Det, han, han är väl inne på sin grej liksom. Det mm. handlar nog inte om mig kanske personligt men han är inne på men sin grej. Men du var där och då så du fick ta emot det? Precis, precis. Men, men eftersom du benämnde detta här med yeah. att eh, samtalet var så här yeah. och att det var grejer du gillade och vissa grejer kunde varit bättre, yeah. så gick han ut och bölade på Twitter. Ja, han gjorde det. Han vi, kan ju, gjorde vi, det. Kan ju, vi kan ju visa här vad han sa, ju, yeah. bara för att läsa det. Så då säger yeah. Omar... Jag vet inte exakt vad Barakat menar med att jag försökte sätta dit honom. Allt jag gjorde var att ställa kritiska frågor och ifrågasätta det han sa när det gäller kvinnor inom islam och vad som står i Koranen och i Hadith. Vilket enligt mig och många andra är helt enkelt kvinnofientligt. Så, för det första, han vet inte vad jag menar med att jag försökte sätta dit honom. Det, det känns nästan som att han inte var där. Mm. Eh, det, det han försökte göra var ju återkommande komma med det jag skulle kategorisera som ganska ytliga och saker fanns, tomma slag i luften. Ja, i luften som jag besvarade. Ja. Men som han inte liksom kunde ens hantera svaren på. Mm. Och sen återkom han till det igen. Så att han inte förstod det, jag vet inte. Alla förstår väl saker utifrån deras förståndsförmåga. Vissa, vissa förstår saker som man vill förstå dem. Så är det. Så ja, är det också. Yes. Men, då Men sen får... säger han ju också, att liksom han försökte eh, ställa kritiska frågor. Jag tyckte inte de var så kritiska. Vi kan kolla exakt vad han frågade. Eh, och ifrågasätta det han sa när det gäller kvinnor inom islam. Och vad som står i Koran och haditherna. Vi ska se hur mycket hadith och koran han faktiskt la fram i, i, i avsnittet. Alltså, alltså en sak jag tänker, det är att, att ställa en kritisk fråga är inte samma sak som att ställa en eh, legitim och saklig fråga. Precis. Det, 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 behöver inte... I, i fråga, det är skillnad mellan att fråga och ifrågasätta. Yeah. Och sen är det skillnad på frågor som är eh, gjorda, eh, alltså ska du fråga i teologi exempelvis. Mm. Eller säg att du ska fråga vilket annat ämne som helst. Mm. Om dina frågor ska vara relevanta mm. så bör du ju ha någon slags koll, någon slags ABC inom ämnet du ska fråga om. Mm. Annars kommer du ju bara framstå som otroligt dum. <laughs> Förstår du vad jag menar? Yeah. Alltså ska du fråga frågor i medicin, i forskning, mm. okay, inom medicinområdet. Och du har noll koll. Mm. Du vet inte ens liksom vad, äh, säg kemi, och du vet inte ens vad en periodisk du vet inte vad molekyl är för någonting, mm. okay? Och så ska du ställa frågor om molekyler. Det kommer ju framstå som väldigt dumt, troligtvis, för den som mm. kan biologi, den som kan kemi och så vidare. Det är lite så även för den som kan teologi och kan rättslära. När någon som är lekman, eh, som inte har en, ens har ABC liksom av mm. teologi och rättslära ställer frågor som bara, och vi ska kolla lite närmare på det, mm. det blir bara liksom. Mm. Men, men han, han fortsätter här och han säger, imamen ville framställa islam och dess skrifter som helt oproblematiska och att islam till och med kan betraktas som en jämställd religion. Bara det, bara det, okej. Okay. Problematiskt, han, han säger då att jag har försökt framställa det som oproblematiskt. Den som har lyssnat på avsnittet vet att det är inte det jag ifrågasätter att han ens problematiserade. Exakt. Alltså jag gör snäppet längre. Vad är då problematiskt? Problematiskt enligt vem? Enligt dig och dina tycken? Mm. Enligt din läsning av dessa texter, och din förståelse. Vissa läser, ju, så som det finns uttryck, så som fan läser bibeln. Alltså så som djävulen läser bibeln. Ja, vissa yeah. försöker läsa koranen och haditherna på det sättet. Mm. Hur relevanta är deras problematiseringar och deras mm. på min förståelse eller den muslimska majoritetsförståelsen av texterna? Mm. Men det känns lite som att det är hans grej. Han problematiserar allt utifrån hans... Hans tycke och kännande. Yeah. Jag sa det till honom också, för när jag började ifrågasätta honom och säga att hur kan, du kan inte diskutera utan kunskap. Så var han, eh, jo, jo, men eh, du kan ju inte säga att det är omöjligt för någon att läsa. Så nej, det handlar inte om att det är omöjligt för någon att läsa och studera islam. Men man måste göra det faktiskt. Ja, det finns ett och ramverk. Då sa jag, ja, men man kan alltid diskutera utifrån förstånd. Men förstå, ditt förstånd är ju inte som Du tycker massa saker och ting som jag inte håller med dig om. Var det, han, då, var det då du sa till honom, vem fan är du? <laughs> typ, jag sa inte så, men <laughs> du förstår vad jag menar. Det, ja, det, var, ja, ja. det var liksom... procent. Det blir väldigt tramsigt. Mm. Och det, det är därför, jag, när han säger att jag ville framställa islam och dess eh, skrifter som oproblematiska. Oproblematiska för vem? Mm. Enligt vem? Enligt vems förståelse? Det, det är så ytligt och tramsigt. Och sedan att jag har eh, försökt få islam att betraktas som en jämställd religion. Alltså jag, jag gjorde precis tvärtom. Jag, jag fattar inte var han får det ifrån. Ingenstans i avsnittet säger jag att islam står för någon svensk variant av feminism. Ingenstans står jag, säger jag att islam står för någon svensk variant av jämställdhet. Tvärtom så sa jag att islam gör skillnad på män och kvinnor. Islam gör skillnad på eh, män och kvinnors definitioner av nakenhet. Mm. För att de är olika. Det är den muslimska utgångspunkten. Och det det betyder det. inte att vi värdesätter den ena mer än yeah. den andra. Yeah. Utan det betyder att de är olika och kompletterar varandra och bla bla yeah. bla. Allt yeah. som vi brukar liksom föra fram som är vår... Yeah. Utgångspunkt. Du drog till och med exempel där man i, utifrån en svensk samhällskontext har eh, samma typ av värdering, bara att man lägger ribban på olika nivåer ja. kring som vad som är naken. Vi kan komma in på de ja. detaljerna lite längre Absolut. fram. Så, men det där stämmer inte, det där är eh, alltså, Jag vill inte säga att han ljuger, men han, han har kanske inte förstått, jag vet inte hur bra han svenska är eller inte, men han har nog inte förstått mig i de frågorna. Eh, jag var väldigt tydlig i att islam inte förhåller sig på samma sätt som eh, svenska normer. Mm. Då också gjorde jag vissa jämförelser så att vissa saker finns även mm. i den svenska kulturen och traditionen. Mm. Mm. Och det är inte samma sak. Ja, och sen så fortsätter han också säga att du har påstått att det finns inte något i skrifterna som säger att kvinnor måste lyda sina män, eller att de inte får neka sina män sex, eller något som problematiserar kvinnokroppen och framställer kvinnor som en källa till frestelse som måste kontrolleras. Detta stämmer helt enkelt inte, och är känt för alla som har ens basal kunskap om Koranen och Hadith. Det, det där är ju... Vad gaggar han om? Ja, han snackar... Eh, jag, jag vet inte vad han snackar om, ärligt talat. Eh, dock så säger han han lyfter upp detta med lydnad, han lyfter upp detta med sex och, och så vidare. Och jag svarade, vi ska komma in på det. Mm. Jag ska citera honom exakt i yeah, yeah, yeah. ord. Och sen så kan vi prata om, 100%. om, om det här. 100%. Yeah. Och sen så säger han här då avslutningsvis, han anklagar mig för brist på kunskap. Men jag refererade till flera kända hadith under samtalet som han på, påstod att, jag inte hade, att han inte hade någon aning om. Och detta är lite märkligt med tanke på att jag bara är en ex och han är en imam som tillbringar sin tid åt att studera och lära ut islam baserad på dess skrifter. Så antingen är inte han den mest kunniga imamen eller så talar han inte sanningen. Ja, så det som eh, han lyfter upp här att jag anklagar anklagad för brist på kunskap, blev ju väldigt tydligt i avsnittet. I den andra delen av avsnittet. Alltså, och det var för att jag frågade honom. Exakt. Alltså, för jag, började, jag, jag tyckte hans frågor var väldigt dumma. Han förstod inte saker och ting. Det var väldigt tydligt att han inte förstod saker och ting. Han har gett sig in på liksom, saker som han inte har någon koll på. Eh, som är way over hans liksom, kompetensområde. Och, han är säkert jätteduktig på andra grejer, eh, men, på men inte hitta. på teologi och rättslära. Så yeah. jag frågar honom en basal fråga. Vilka är de, al-Aqam i islam? Yeah. Yeah. De kategorierna för de eh, rättsliga domarna liksom. Yeah. Eh, han kunde inte det. Han sa, nej, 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 han sa att ja, han, kunde. han sa, att han har glömt. Han har glömt. Så nej, du har inte, jag sa till honom, du har inte glömt. Du har inte ens Läst, de har inte studerat de här sakerna. Mm. Och jag hade kunnat fråga honom tio andra frågor som är basala i teologi och som han inte hade kunnat. Mm. För att han har inte varit en teolog. Även detta är inte nödvändigtvis någonting dåligt om honom i sig. För det är många muslimer som inte heller kan det där. För att det är när man studerar teologi man lär sig de frågorna. Mm. Men gemene muslim utger inte för att vara experter. Nej, det är det han gör. Ja. Och med muslim går inte in i djupa diskussioner och försöker kritisera och argumentera mm. om saker de inte kan. Mm. Mm. Det gör han. Och det är det han faller på. Inte att han inte kan de här sakerna. För Alla behöver inte vara teologer, men åtminstone var då lite ödmjuk. Förhåll dig lite mer i, i liksom verklighetsförankrat. Och, Liksom, eh. För en annan, en annan punkt som ni fastnade lite mm. på, det var ju det här The hannibal ja yeah. han, han menade ju på att Nej, men det här stämmer inte. Och I Palestina, precis när vi diskuterade yeah. Raza, folkmordet i Gaza och så vidare. Yeah. Och vad som hände den 7 oktober så var han liksom, jag nämnde det med Hannibal-direktivet och han protokollet så han bara vadå vad är det för någonting, han hade aldrig hört Exakt. Och det, det, är en ett, det är ännu ett exempel på hur han ger sig in i sakfrågor som han inte ens... Och jag gav honom i avsnittet, sa jag till att jag ger dig rådet att eh, liksom kolla upp lite, kanske lite andra källor. Yeah. Och han sa andra galna grejer när det kommer till den frågan, men det kan vi ta vid ett annat tillfälle. Yeah. För att sedan därefter, eh, hans inlägg, mm. i typ kommentarsfältet mm. så copy-pastade han ju typ 15 olika texter Precis. som han menade på eh, det här är bevis för att islam är en kvinnofientlig religion. Eh, och sen så har du väl gjort ett litet axplock kan man väl säga. Ja, så alltså, det nu, att sitta och gå igenom varenda text. Är, eh, det gör vi under Islamakademins teologi program och så vidare. Om man, du är välkommen Pre, dit förresten. Men varit... det jag kan göra, jag tänkte för det första det här med att han påstod att han la fram en massa texter. Mm. Okej, okay? om vi utreder den frågan först. Vad var det för texter han la fram i programmet? Som, för, som han påstod att jag inte kände till och så vidare. Mm. Han la fram, eller han citerade tre eller fyra ord ur en text. Och sen refererade till en annan. Okay. Så han sa först, jo, de här haditherna om eh, att kvinnor är naqisat och din. Okay. Eh, vilket jag ska, han nämnde det bara på arabiska. Och att de hängs och att de ska hängas från eh, håret i helvetes elden eh, för att de inte har slöja på sig. Om att kvinnor ska hängas från håret i helvetes elden för att de inte har slöja på sig. Han ställde så. Vad säger de? så Tror du inte på de här haditherna? Och när Han ställde det så. Vet, det kom lite så här från ingenstans. Bara så jag vet inte vilka hadith du specifikt syftar på eller vilken hadith du specifikt syftar på. Och då tänkte jag på den här med håret. Det var den han nämnde sist och han nämnde den på svenska. Och Först trodde jag att han menade att de var en enda hadith och då visste jag inte ens vilken han syftade på. Narkisat och aklin Wadin, den första orden, den känner jag igen ju. Mm. Men sen kom han ytterligare med håret. Den här kände jag inte igen. Mm. Jag kände inte till den hadithen. Och Vi har tusentals hadither i den muslimska traditionen. Eh, bara för att man är teolog betyder det inte att man har stött på alla de här haditherna. De här haditherna har inte han läst böckerna källorna i och hittat. Utan detta är hadither som cirkulerar bland islamofober. Typ fram, är du med? typ. Precis som, som de klipp och klistra. Det här ja. är en klipp och klistra och jag ska visa fler exempel på det. Ja. Så när jag sa till honom, jag vet inte vilka du syftar på. Men då gav jag honom ändå ett svar. Då tyckte han här, men vad är det för imam som inte kan de här texterna som han kan som är lekman? Är det med hur, hur ohederligt det är? Han har inte suttit och hittat <laughs> de här ur sina källor, utan han har gjort en klipp och klistrat. Ja. Och sen så känner jag inte igen en hadith som han halvt citerar. Och så säger han då, är det här en imam som inte kan eller som ljuger. Mm. Och det är nog snäppet värre, för då spelar han på den här, anspelar han på liksom att vi ljuger och döljer saker och ting. Exakt. Och detta såg jag i många av hans... Eh, anhängare som kommenterar på hans, yeah. var samlade i IQ, inte övergår 10. Okej? Okay? Alla de börjar anklaga mig, anklaga mig då för att ja, han ljuger, han gör takia, han gör det ena eller det andra. De har inte ens lyssnat på. Jag kan garantera att majoriteten inte ens har lyssnat på den delen som är bakom betalväggen. Exakt, för att där, visst han kommer och försöker slänga grejer, men det är, men han inte, han som du, det är inte som att du duckar en fråga eller Absolut går runt inte. en fråga. Han får svar på tal. Jag säger till honom när han nämner dessa. Dessa är de enda två hadithorna han nämner eller refererar till. Han citerar inte ens hela hadithen. Mm. Okay? Och jag svarar honom på dessa mm. och jag säger till honom. Eh, Hadither kan man inte bara ta ut ur sin kontext, utan man måste förhålla sig till dem i kontexten. Och ge honom allmänna principer. Jag, jag sa så här exakt. Det här säger han, jag ska citera. Yeah. Han säger så här, detta efter, det är två timmar in, två timmar och nio minuter in. Säger han, vad tycker du om hadither som säger naqisat och aklin wadeen och att kvinnor ska hängas från håret i helvetet om de inte täcker håret? Detta säger han. Och då sa jag, nu vet jag inte vilken hadith, vilken, nu vet jag specifikt inte vilken hadith du syftar på, men att det finns hadither som är riktade mot kvinnor. Det är jätteviktigt att läsa haditherna i sin kontext, likt man läser alla texter. Om du har studerat islamstolkningsteori tolkningsteori, så vet du att en text har minst sju olika kontexter. Alltså, det är inte bara att jag säger äh, jag vet inte och så bara är jag tyst där. Okay? Så att bara ta en hadith utanför sin kontext är oerhört problematiskt. Jag är tvungen att titta på texten i sig och titta på den kon direkta kontexten. Andra texter, språkbruket, vad de menade med 'din' och med akel För den här kände jag igen, så jag återupprepade vad de menar med 'din', vad de menar med akel på den tiden. Vad syftade de på? Har det exemplifierats? Har de tidiga generationerna förhållit sig till det? Och så vidare. Jag liksom försökte få honom att förstå att tolkning är lite mer komplext mm. än din eh, ytliga förståelse av saker och ting. Och då, hadisen som jag inte kände till, kände igen det här med att de ska hängas i håret. Den finns i en text som heter az en ganska en relativt sentida text. Och den är inte autentisk. Den är Mm-hm. Den är till och med utan sanad. Den är inte ens en kedja. Den anses vara en svag hadith inte utan återbördningskedja. Alltså man kan inte ens kalla den för en hadith yeah. Yeah. utifrån vår teologi. Det okay, inte konstigt att jag inte känner till den eller har hört talas om den. Mm. Eller, mm. Så att, eh, det var ett exempel va yeah. hur han drar upp saker och ting som är helt irrelevanta för oss. Mm. Okay. Uh, för det jag kände till från vår teologi att det faktiskt inte finns nämnt, vad jag minns nu, finns inte nämnt några bestämda straff för att vara utan slöja. Alltså de är inte specificerade. Mm. Likt många av synderna, många av handlingarna inte är specificerade, alltså straffen för de eftervärldsliga straffen är inte specificerade. Så det var texten. Det var texten. Okay? Okay. Det var texten. Sen om man ska eh, lyssna på, jag har dragit ut några citat av vad han säger i det här, för det är bakom betalväg. så jag refererar, citerar honom. Han säger så här bland annat. Eh, han säger bland annat att vi anser att kvinnokroppen är en källa till synd. Okay, detta lägger han fram. Jag vill bara se hur jag är inte duckar för att svara, det är det jag vill lägga fram. Han säger så här, kvinnokroppen är en källa till synd. Han, att vi, han säger att vi påstår det. Och att det är mer källa till synd än mäns kroppar exempelvis. Och då svarar jag på det, vi anser inte att kvinnors kroppar är källa till synd. Det är inte kroppen som är källan till synd, utan människors lustar och begär. Då säger, och sen säger jag, jag säger inte att islams syn på man och kvinna är detsamma. Jag är väldigt tydlig. Jag duckar inte för någonting. Vi har olika definitioner för nakenhet och det är inte något unikt för islam. Mm. Och då förklarar jag det här med att även svensk kulturtradition är det mer accepterat exempelvis för män att gå topless än vad det är för kvinnor. Mm. Så att i andra civilisationer och andra kulturer så finns skillnader i syn och jag till och med gav honom liksom sekulära eh, resonemang för det. Vi har olika biologi, men och jag säger till och med eh, till honom att då invänder han, säger han, men att kvinnokroppar kan locka till syn på ett sätt som mäns kroppar inte kan göra. Mm. Okay. Då säger jag som svar, ja visst, det är ingenting som är explicit uttalat, det vill säga i texterna, men det finns någon slags tankegång kring det som, det som dessutom är ganska vetenskapligt grundat. Mäns reaktion på kvinnokroppar är annat än kvinnors reaktion på mäns. Mm. Är du med? Mm. Så jag jag liksom försökte inte vara någon slags defensiv och förneka att det här finns. Ja, den tankegången kan möjligtvis finnas även om det inte är explicit nämnt i texterna. Och det är ju ingenting som inte vi kan grunda. Det, det är ganska obvious för gemene och det här är ju vetenskapligt belagt idag. Att män reagerar annat på kvinnors nakenhet än kvinnor gör på mäns nakenhet. Okej, okay. eh, och då säger jag till honom, eller är det inte så? Och då säger han, överraskande, ja det håller jag med om. Säger han. Är var, med? Han säger, ja det håller jag med om. Men det blir mer kontroll på kvinnor på det sättet. Så sa, och då säger jag, jag förnekar inte det. Men jag säger, jo, visst. Men det är inte nödvändigtvis religiöst betingat. Mm. Själva att vi har olika eh, definitioner för nakenhet. Betyder inte att implementerandet av den, de definitionerna olika. Är eh, nödvändigtvis religiöst. Mm. Båda måste ju följa sina definitioner för nakenhet lika mycket. Oavsett att, om definitionerna är lika eller inte är lika. Och att människor gör skillnad på det sen är ofta mer kulturellt betingat mm. än vad det är teologiskt och religiöst betingat. Ja, kom, och jag gav honom exempel på gav detta. Gav du inte ett exempel på speedos? Jo, jag gjorde det. Jag gav ju exempel på speedos. Yeah. Och eh, att, att en, en man visar sin nakenhet är haram, likt det är för en kvinna att visa sin nakenhet. Mm. Men att vi reagerar mer på en kvinna som gör det är inte religiöst betingat utan mer mänskligt, eh, kulturellt, vad det än är. Det är fortfarande haram för dem båda. Mm. Okej, okay, så detta är, detta är på det sätt jag besvarade honom. Mm. Så att han tycker sen att jag inte kan svara eller duckar eller liknande. Jag, jag, jag förstår inte det riktigt. Eh, och Sen tar han upp det här och han säger vad tycker du om hadiser som säger Och då får han det svaret. Och sen efter några minuter, Och de andra blandar sig, så kommer han igen tillbaka. Om vi går tillbaka till det med kvinnor. Är du med? Alltså, han fastnar. Han vill liksom ha fram sin tes. Yeah, yeah. Han förstod att det inte gick att få fram, för jag höll inte med och jag besvarade honom. Och ändå var han på igen. Så säger jag till honom, jag ser vad du försöker komma, men jag säger till dig. Att det är ofta mer komplext än så. Och vill vi gå in i en massa texter så kan vi göra det. Men då får vi sitta ner och ta fram texterna och diskutera dem utifrån våra tolkningsperspektiv. Mm. Då helt plötsligt, då efter det, börjar han vända om och börjar diskutera aura. Mm -hmm. Och det är här, du vet, det för mig bara, alltså va, vem är den här, vad snackar den här snubben om? Är det då han kommer med typ att Nej, men det är mer förtryckande mot en kvinna för hon har en större aura att täcka? Precis. Ja. Och han säger att aura är någonting negativt. Det kommer från alar som betyder ja, att det är liksom... Ja, det där Precis. Också. Och detta har han ju läst, det är ingenting han har kommit på. Men eh, stackaren vet ju inte att aura och ahr, eller uh, ursprungsordet till aura kan betyda Mer än bara en sak. Mm. Och att det är den teologiska aspekten Och Jag sa det till honom. Men män har också en aura. Mm. Det är bara den annan definierad. Mm, mm. Okej. Okay? Eh, och kvinnor. Rent korrekt. Mest korrekt sett är att kvinnor har olika aura framför olika personer. Mm. Så en kvinnas aura har ingen aura framför sin man. Mm. Exempelvis. Det var väl en grej du gick in på det här med att. Eh, Terminologi inom islamiska vetenskaper har både en rättslig eller teologisk betydelse och en språklig betydelse. Och det kan ha en kulturell betydelse också. Exakt. Orf, det man kallar för orf. Precis. Och när, Så, när du kommer där liksom blandar ihop det teologiska yeah. med det kulturella med det språkliga och dessutom inte är påläst i någonting utav dem då blir yeah. det chorba. Det blir chorba, det blir soppa av allting. Yeah. Och det var det han inte riktigt, han förstod inte ens det. Yeah, yeah. Han, förstod, han förstod inte min kritik. Eller, jag försökte ju liksom på ett vänligt sätt inledningsvis säga mm. till honom att alltså, chilla mannen, du, du vet inte vad du snackar om. Yeah. Sen efter han drog upp det med aura och liksom, eh, så här var, var nästan lite nitisk i det så sa jag mm. till honom du är en lekman. <laughs> och då, det var då jag ställde honom frågan om att kan du ens läka med sharia? Yeah, yeah. Nej han kunde inte. Men vad är det, vem är du till att diskutera överhuvudtaget det de här inte så, här så att han till och med sa han bara, ja det kan jag. Du, ja, så, alltså, jag så, så Så, <laughs> jag så var, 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 var han bara Ja jag har glömt. <laughs> Nej, han sa ju vad jag glömt. Jag minns ja, okay, inte. Allaham. Jag vill inte citera fel. Jag vill okay. inte men i alla fall. Yeah. Eh, och då sa jag till honom, du är en lekman i princip. Du, du kommer att diskutera djupa teologiska frågor. Jag hörde, komplexa saker. Jag hörde att du hade ett smile när du sa det till honom. <laughs> det, jag vet inte om jag hade det, men alltså, det jag inte. kan tänka mig. För jag tyckte nog mest synd om honom. Men, men du vet, grejen är, när man hörde Shang eller yeah. Mustafa att, att ställa frågor. Du vet, det känns inte nödvändigtvis som att de ställer en fråga och sen oavsett vad du svarar så vet de redan svaret. Precis. Men när han ställer frågor det, det är inte som att, att han vill höra vad du har att säga utan ja. han vill så haha nu fick jag ja. dig. Jag tror det som hände Alltså Mustafa var väldigt uppriktig i sina frågor och ställde dem. Och, alltså så och det yeah. var ingen konstighet. Och Chang och lika likaså, även om han flippade mest. Och det är ju hans grej, liksom. yeah. det, är, det är helt okej. Okay. Yeah. Eh, men jag tror att det som hände här, är att för första gången som blev Omar eh, lite avslöjad helt enkelt. Mm. För att han kanske inte är så kunnig mm. i de här frågorna. Mm. För, ja, och kanske inte förstår de komplexa aspekterna av det, nyanserna av det, blandar ihop saker och ting och så vidare. Ja, för Om man kollar på deras plattform, avsnitten som de släpper, okej okay, nu har ju inte jag tillgång till hela delen av deras andra avsnitt, mm. men det känns som, eh, vill man ha en, en, en podcast där man liksom släpper ut het stuff, eller hur man ska säga, då hade den där diskussionen blivit en del av det som släppts. För det har ju yeah. fått någon till att, oh, det här var en, he en grym he hetlevrad diskussion, det här yeah. vill jag höra mer av. Yeah. Men det har man istället gömt lite bakom en betalvägg. Det, jag tror bara det är en praktisk, <coughs> jag vet inte. Ja, oavsett, oavsett så är det, jag tror, för den som har lyssnat och, och lyssnat med inte med förutfattad mening och ska döma ut mig för att ljuga och ha tarpia yeah. och sånt här trams, yeah. kommer inse att okej, okay, vänta lite här, det är, de behöver inte hålla med mig om saker och ting, men det kanske är lite mer komplext än vad har försökt framställa det som. Mm, mm, mm. Okay. Och så efter hela den här audra-diskussionen, där han vill liksom tvinga mig till att tycka att aura är ett negativt begrepp. Ja, för det, att det, det känns som, att han vill tvinga ja, dig till tvinga mig att, att tycka, hålla med honom. Men jag gör inte... Jag kommer från den teologiska traditionen, så att jag är teolog. Du kanske kommer från kulturell bakgrund eller språklig delvis, men det är inte ens den, hela den språkliga sanningen. Och att blanda ihop de, saker, de sakerna på det sättet blir inte korrekt. Och han hade svårt att ta in det helt enkelt och eh, drog dro vidare igen och började liksom ville diskutera med förnuftet och hela den här grejen. Liksom. Så att eh, det var, vad ska jag säga, jag vet inte, det var en underlig upplevelse mm. på så vis. Uh, men, men fanns det någon annan av de här 15 texterna sen, som han inte, inte bara det. Inte bara det. Jag, jag kan, när han kom in på hela den här aura och, och nakenhetsdebatten så att säga. Yeah. Så säger han bland annat, jag kan bara ett, ännu ett exempel här som jag dratt ut. Han säger yeah. så här. Eh, han säger, ser du inte att det finns ett problem? Att när det gäller aura på kvinnor. Att det gäller allt förutom händer och ansikte. Och för män mellan navel och knä. Alltså att vi har olika nakenhetsdefinitioner. Så nej, jag har redan förklarat varför. Säger jag till honom. Han vill typ ha, ja det är ett problem precis, men. Precis, precis. Ja. Så jag sa nej, jag har ju redan förklarat varför. Mm. Och det har jag redan gjort. och han... Till och med sa han ja. han höll med i att det finns olika reaktioner. Och så. Han kanske inte håller med om att olika reaktioner och biologi medför att vi ska ha olika syn på nakenhet. Men han mm, förstod mm, ju ändå mm. tankegången. Mm. Bara släpp det i så fall. Du kan tycka annorlunda Exakt. men lägg ner tramset. Och, och då säger han, kan det inte vara på det sättet att det skapar mer kontroll över kvinnor? Så Nej, skillnad på definitioner av nakenhet och implementering av definitioner är inte samma sak. Och då säger jag därefter, och jag ser det inte ens som kontroll. Att du ens kallar det för kontroll bygger på premisser som är negativa i sig. Det som när vissa säger till oss, svenskar, icke-muslimer säger till oss, ni tvingar barnen att fasta. Mm. Man använder liksom ord med negativa konnotation, konnotationer, Tvinga, kontroll och så vidare. Det handlar inte om kontroll eller tvingande någonstans överhuvudtaget utifrån det religiösa. Men när man pratar om positiva saker såsom att tvinga barnen att gå i skola, då är det ingen som säger vi tvingar barnen att gå i skolan. Man säger vi har skolplikt för barnens bästa. Vad? Man använder positiva ord när det handlar om sånt som man tycker om och negativa ord. När det handlar om sånt man inte tycker om, som mm. religion eller mm. islam, då, mer specifikt. Så jag lyfte upp detta till honom. Och då säger han... Eh, och då kommer han igen efter några minuter så säger han... Enligt dig ska inte kvinnor lyda sina män exempelvis och kunna neka dem sex om de vill. <laughs> alltså bara så här drar han in det. Han ja, hade men, en hel men, full. Ja, men, men vad är det? Var, vad försöker du göra? Du har inte ens avslutat den förra frågan. Mm. Och kunnat eh, liksom komma till någon slags fram till någon punkt. Och då ska han dra in nästa grej. Och han vill hinna. Han har liksom en lista. Med han vill hinna dra på. Och då sa jag honom. Nej, det finns ingen generell regel om så vis. Och du vet bara det här använda ordet. Att eh, inte kunna neka män sex. För det första funkar det inte på det sättet. En kvinna kan ha rätt att neka sex och så vidare. Men det är en annan fråga, detaljerna. Mm. Eh, men jag sa till honom, i islam så ser vi att båda har skyldigheter gentemot varandra i det sexuella. Mm. De har båda en skyldighet ömsesidigt att tillfredsställa varandra sexuellt. Mm. Och det är för att islam anser att sex endast är inom äktenskapet. Okej, okay? och det finns en skyldighet en religiös skyldighet gentemot varandra i att tillfredsställa varandra sexuellt. Om eh, detta inte görs betyder inte att mannen kan tvinga och våldföra sig på kvinnan. Exakt. Och inte heller kvinnan på mannen, även om det är mindre troligt. <laughs> av, av fysiska, fysiologiska funktioner. I dagens tid, eh, man, vet man vet aldrig. <laughs> I alla fall. <laughs> i alla fall. Det. Så jag förklarar till honom. det det är inte så som du porträtterar det. Mm. Det är inte så som du lägger fram det. Eller någon allmän lydnadsplikt. Det är inte så det fungerar. Det finns skyldigheter och rättigheter. De ser olika ut gentemot varandra. Och de kan se olika ut beroende på levnadssituation. Mm. Att du nu kommer in och bara plockar fram en liten grej, mm. sex i äktenskapet. Och missförvränger eh, synen på det. Genom att sätta det i ord som inte vi använder. Okay? Eh, och ut ur sin kontext generellt sett om vad äktenskap innebär, vad syftena med äktenskap är, relationen, sexualitet, allt det där. Självklart kommer du visa en förvanskad bild av vad islam är. Mm. Och då är det väldigt lätt att framställa det som kvinnofientligt. Ja, men, men du, du förvanskar, du förvränger verkligheten. Mm. Islam funkar inte på det sättet. Och det är därför man kan inte ta... Och då säger han igen, där, där finns en hadith. För så, han hinner inte ens säga hadithen. Jag säger, ja det finns en hadith. Men än en gång, kan du inte bara ta en hadith? En text. Jag säger ju till det. vad som gäller i rättsskolorna. Vad som gäller enligt muslimsk förståelse, tolkning av inte bara en hadith. 20 hadither i frågan, flera verser i frågan och så vidare. Man kan inte bara ta en, han, han vill inte få det. Han vill inte fatta. Han, han vill inte fatta det. Det är det, det. det som är grejen. Det, det gör saker och ting helt plötsligt mycket mer komplext. Yeah. Och det är därför sen i hela hans, eh, i hela hans eh, kommentar på, eller text på Twitter så gör han ju samma misstag igen. Killen fattar inte. Det är som att ni aldrig det, har haft det där tre timmar långa samtal. Nej, det verkar ha liksom gått in här ut här eller det har inte fastnat någonstans. Eller att jag vet inte om han har svårt att förstå vad jag säger. Ja. För att än en gång, så vad gör han? Han lägger fram massa texter bara sådär. Urdragna ur sin kontext, urdragna eh, ur förståelsen, först vår förståelse och tolkning av dessa texter. Mm. Och sen, så, titta här, 15 texter på att islam är kvinnofientligt. Mm. Det, hur, hur, hur ska man ens förhålla sig till en sån människa? Ska man vara... orka han... hålla på? Nej. Alltså, jag tänker, du vet, den här diskussionen har varit, ja. samtalet har varit. Han har, det känns nästan som att han har valt att inte vilja förstå. Nu kommer det ett slags klargörande. Yeah. Vad mer behöver man sen göra? Ingenting. Är, är okay. det värt det? Jag vet inte. Jag tänkte, så, jag tänkte så. Vi tar två, tre av de här texterna. Mm. Bara för att visa, som exemplifiera, mm, mm. olika aspekter. Så jag har valt dem utifrån olika aspekter. De berör olika aspekter i tolkningstraditionen. Och det är utav de här texterna som, som, han, de 15 som in han har klippt här och klistrat in. Okay. Okay. Vad va har vi här okay. då? Först och främst bara att man gör sådana här texter. Jag, kan ju, jag hade ju lika gärna kunnat ta 15 eller 50 eller 100 andra texter som lyfter fram kvinnans ställning och det ena och det andra. Vilket också finns. Mm. Okay? Jag kan... En, en väldigt känd vers i Koranen okay? som säger så här. Fast ajaba lahum rabbuhum anni la udiyo amala aameli minkum min daqarin aw untha, ba'dukum min han... In den. Nej, jag ah. säger den nu. Okay, okay, okay. Yeah. Han tar en text, jag kan ta en annan text som okay. säger någonting annat. Okay, yeah. Vad säger den här texten? Och deras herre besvarade dem och sa jag kommer, aldrig gör, eh, jag kommer aldrig låta någon av era handlingar gå förlorade. Vare sig ni är man eller kvinna, ni är utav varandra. Både män och kvinnor. Mm. I en annan vers säger Allah wa ta i Koranen Sannerligen, de muslimska männen och muslimska kvinnorna, troende männen och troende kvinnorna, lydiga männen och lydiga kvinnorna, sanningsenliga männen och sanningsenliga kvinnorna, tålamodiga kvinnorna, ä, männen och tålamodiga kvinnorna, de ödmjuka männen och ödmjuka kvinnorna, de ä, ä, givmilda männen och givmilda kvinnorna, radar upp varje. Männen och kvinnorna, männen och kvinnorna, männen, de som nämner Allah, Allah har, förberett för dem, i slut, i slutet, Allah har förberett för dem förlåtelse och stor belöning. Och likställer dem i alla de här frågorna. Mm. Okay. Jag kan ta massa sådana hadither som lyfter upp de här frågorna. Okej? Okay. Men, och, och det är så, klart som vi muslimer förstår saker och ting. Vi förstår saker och ting utifrån helheten. Inte utifrån bara en selektiv, alltså att selektivt välja ut en text. Så vad är den muslimska synen på saker och ting? Vi män och kvinnor, skillnaden mellan oss är inte i värde. Okej? Okay? Skillnaden mellan män och kvinnan hos Gud, hur ärade vi är hos Gud, är enbart i fromhet. Mm. Okay? Gud säger i Koranen, vi har skapat er från en man och en kvinna och gjort er till Eh, alltså till folkslag och stammar. Mm. Så ni må lära känna varandra. Och det mest ärade hos Gud är den med mest fromhet. Mm. Okay. Vi har skapat det från man och kvinna. Och den är mest ärade av er, män och kvinnor, är de med fromhet. Så ära och ställning är inte, har inte att göra med kön, mm. utan har att göra med andlighet och fromhet. Mm. Det är den utgångspunkten. Nummer ett, det ska vi alltid minnas i alla texter vi läser. Den andra frågan som är viktig att minnas det, och -untha. Eh, Allah säger i Quranen, är att det inte är eh, eh, mannen likt, likt kvinnan. Mannen är inte likt kvinnan. Man och kvinna är olika. Vi har olika biologi, vi har olika psykologi, vi har olika fysiologi. Allt möjligt är olika mm. till viss nivå. Mm. I vissa saker så, är, så har kvinnor eh, mer utav någonting än oss och vissa saker så har vi mer än dem. Ta, ta, kollar vi på fysisk eh, kroppslig styrka, männen är generellt sett starkare än kvinnorna. Om vi kollar på empati, det emotionella, så är kvinnor generellt sett starkare än män. Mm. och I nutida forskning kopplar man sådan till att kvinnan att hon är för att, eh, hon har det främsta ansvaret för att omhänderta ett barn. Liksom. Mm, och Det ger henne kvalifikationer som är starkare. Medan mannens eh, syfte generellt sett var att försvara det här mot yttre försvarar man kvinnans omhändertagande av barnen mot yttre farhågor, och yttre hot. Vilket gör, där hans styrka kommer liksom i sin, i sin plats, att trygga. Vi har olika emotionella behov. Vi har olika psykiska behov. Vi reagerar olika på stress. Vi reagerar olika på eh, yttre påverkan och så vidare. Detta är självklarheter inom nutida vetenskap. Så att inte anpassa islams regler är, efter dessa olikheter är bara dumt. Att utgå från att män och kvinnor är lika är dumt, för det är vi inte. Mm, exakt. Och det är det islam handlar om. Så islam handlar i, i olikheterna som görs mellan män och kvinnor, i rättigheter och skyldigheter och plikter och så vidare, är kopplat till de här frågorna, de här världsliga frågorna att kunna ordna upp det världsliga livet mellan man och kvinna i familjen så att båda har ett så bra liv som möjligt. Och ingen kommer att ha ett fullkomligt liv såklart. Vissa saker är förpliktelser mot på mannen som och mannen. Såsom oftast de ekonomiska förplikterna. försörjningsplikten och så vidare. Och vissa ligger och mannen, äh, kvinnan. Så, såsom eh, omhändertagandet av barnet och så vidare. Okay. När den i alla fall är äh, i ålder, man ska ammas och så här. Mm, mm. Så dessa, dessa aspekter är inte på något sätt nedvärderande eller, av varken man eller kvinna. Okay. Så detta är utgångspunkten. Det är så detta är en väldigt generell syn på saker och ting. Okay. Eh, om vi kollar nu på de här texterna han citerar. Vi tar bara några exempel på dessa. En av texterna han citerar är en hadith som säger så här. Bönen avbryts av en hund, en åsna och en kvinna om de passerar framför dem som ber. Okej. Okay. Uh, här, alltid. Har han lagt ut denna? Ja, han har lagt ut denna. Okay. Okay. Så för det första, som jag nämnt tidigare, vi har ungefär sju olika kontexter som vi beaktar när vi tolkar en text. Mm. För det första, den direkta textuella kontexten. Alltså den textens direkta, har någonting sagts innan, har någonting sagts? Man kan inte bara liksom klippa ut ord. Exakt. Och det gör ibland hadither. Ibland är hadither bara egentligen en del av, en längre, av ett längre samtal. Ja, exakt. För att förstå den här lilla delen måste man ha helheten. Mm. Så det är ena kontexten. Den andra kontexten är haditherna generellt sett. Finns det andra hadither som talar om samma slags fråga? Den kontexten måste man också ha med sig. För att om andra hadither talar om samma slags frågor på ett annat sätt så måste man förstå dem i ljuset av varandra. Exakt. Sedan kollar vi på den koraniska kontexten. Har, mm. Finns det verser kring dessa? Har verser, Har någonting sagts av Gud i de här frågorna? Okay. Sen kollar vi på den språkliga kontexten. Fyra. Språkliga, vad innebär det? Jo, vad betyder de här orden på Dåtidens Exakt. arabiska, när profeten, må Guds frid vara över honom, sallallahu alaihi wa sallam säger någonting. Så han talar ju dåtidens arabiska. Exakt. Och vi vet att betydelser, förflyttar, alltså meningen av mm. ord förflyttar sig och förändras över tid. Mm. Och detta har vi många exempel på om man studerar språkvetenskaperna. Sedan kollar vi på den historiska kontexten. Hur tolkades vissa saker i just den historiska kontexten. Vilka omständigheter rådde vid det tillfället? De här omständigheterna påverkar om förståelsen av texten, påverkar de hur vi applicerar texten? Var texten specifik för den tiden och den platsen eller är den allmänt gällande? Det är någonting vi beaktar. Mm. En annan aspekt vi beaktar är rättsläro aspekten eller kunskapstraditionen. Vad har de lärda sagt om de här texterna tidigare? Hur har de sett det? Hur har de tolkat? Hur har de förhållit sig till i förhållande till generella rättsliga principer? Det är många hadither som tolkas om eller till och med bortses helt ifrån för att de strider mot generella absoluta principer i Koranen och sunnan, i Koranen och haditherna mm. som är mycket tydligare och starkare i sin ståndpunkt. Så om man får någon hadith som strider mot det så förstår man att det här är någon slags defekt i hadithen. Det är något vi inte riktigt förstår oss på. Någonting kanske i händelsen vi inte känner till. Man har bara återberättat en del av hadithen. Det finns exempel på när en följeslagare eh, kritiserar en annan följeslagare och säger att nej du hörde inte allt som profeten sa, Mugis Fridvaron. Du hörde bara det han sa i slutet. Mm. Det han sa i början var att det här är skriftens folk, eller det här är judarnas åsikt. Och sen återgav han deras åsikt. Mm. Och då trodde han att profeten återgav sin åsikt. Mm, mm, men han egentligen refererade till någonting. Men han hörde inte det som han refererade till. Som påvisar, som påvisar vikten att de kan av att göra, ha med hela, hela helheten, kontexten. Yeah. Och alla, att läsa allt runt omkring. Yeah, yeah. Okay. Så dessa är bland annat de här. Och det finns säkert andra kontexter som beaktas. Eh, vetenskapliga och andra aspekter som beaktas när man ska förstå en text. Så den här till exempel texten med bönen avbryts av en hund, eh, ja, en åsna och en kvinna som passerar förbi i bön. Alltså någon står i bön och så passerar en sådan förbi. När denna text återberättades av följeslagarna av Muhammed och så kritiserades, om man läser andra texter, mm. så kritiseras detta av vem? Av profetens hustru Aisha. Hon kritiserar och säger vad? Likställer ni oss med hundar och åsnor? Mm. Hon såg också att det var problematiskt. Mm. Är du med? Hon lät inte hadithen passera sådär. Hon sa, det där kan inte stämma. Den hadithen stämmer inte. Det har inte profeten sagt. guds frid var över honom. Varför, säger hon? Jo, för att han bad och jag stod framför honom. Han till och med puttade undan mina fötter när jag låg framför honom och han bad. Så jag vet väldigt väl om att det här kan inte stämma. Mm. Och sen liknar ni oss eller likställer oss med hundar jag eller är jag precis för oss åsnor. Det kunde inte hon acceptera. Så hon sa det här stämmer inte. Så anser man då den här hadithen så, vara så, precis, och då kommer ytterligare en följeslagare. Abdullah ibn Abbas. Och säger liknande, återberättas från honom liknande. Alltså, det är väldigt fel, det ni har gjort är att försätta dem i samma hadith. Och till och med nämns det att... Imam Ahmad ibn Hambad, sa att det finns någonting i mig mot denna hadith. Det är något som inte kan stämma. Så hadithen kan vara autentisk i sin kedja. Men fortfarande kan det finnas problem kring själva återberättandet av hadithen. Mm. Så denna hadith har kritiserats inte av moderna feminister. Utan den kritiseras av profetens hustru och följeslagare själva. Mm. Och detta visar oss. Hur, hur han har skolat dem, vilken syn de hade på saker och ting. Det lär oss inte bara någonting om deras syn på den här texten, utan deras inställning generellt sett. Mm. Att deras inställning var ändå, vänta lite här, det här kan inte stämma. Det här är någonting som måste vara fel, mm. måste vara fel i det. Mm, mm. Okej, okay. så detta gällande denna hadith. Nu lägger Mäster Makram upp den här hadithen som om att det här är vedertagen sanning i islam. Att islam likställer kvinnor med åsnor och hundar. Men om... Andra kan komma faktiskt och säga en annan. Det finns andra lärda som har gett andra tolkningar. Det här är bara ett exempel. Andra tolkningar att ja, men det här är tre olika saker som bryter bönen för olika anledningar. Det här är inte likställande. Så eh, hunden bryter för en anledning, åsnan för en annan, kvinnan för en helt annan olika Men det de har gemensamt är att de bryter bönen. Ingenting annat är gemensamt. Mm. Så, och då säger de lärda inom rättstolkning att, eh, att sätta någonting parallellt med varandra betyder inte likställande. Mm. För det görs hela tiden i Koranen, sätts eh, Allah och sändebudet utan att det skulle någonsin likställa Gud och sändebudet. Så, så på så sätt är det, finns det andra tolkningar. Va? Men trots det så visar det hur den inställningen som systrar, eh, som, systrar som kvinnor, hade under profetens tid. Sallam, hans egna hustru. I alla fall, ja, ja. Så det, det är en text, det är ett exempel. Mr. Makram lägger upp detta. Lurar han det svenska folket eller gör han inte? Om han baserat på en sån text lägger upp att islam är en kvinnofientlig religion. M man kan väl egentligen bara säga som en vis man en gång sa att antingen så är han okunnig eller så talar han osanning. <laughs> jag, jag, jag tror, vad, vad jag såg han är säkert traumatiserad av någonting gällande. Hans. Han är ex-muslim och ofta kommer de utifrån. De har haft några trauman eller liknande kopplat till religionen. Jag vet inte, jag vill inte säga för mycket, men och han är okunnig. Det är väldigt tydligt. Mm. Jag tänkte, vi tar ännu ett exempel. Mm. Okej? Okay? Mm. Så det andra exemplet han ger är... Och nu tar jag olika exempel för att visa, exemplifiera olika saker. Yeah, yeah. Det första är kritik mot själva texten, yeah. okay, eh, som sägs. Även om den är autentisk. Vi har haft en text, det här med kvinnornas hår, mm. som kritiseras för att den inte ens är autentisk. Mm, så vi har haft mm. ett sådant exempel också. Mm. Eh, okay. eh, det tredje exemplet är autentisk och rätt tolkning, så att säga. Mm. Men utdragen ur sin helhetskontext. Okay. Okay. Det är en vers, och detta är tolkningen på versen. Allah föreskri, Gud föreskriver för, eh, er om era barn för den manliga, vad är lika med andelen av två kvinnliga? Mm. Det handlar om Och right. arvsrätten. Yeah. Och där eh, barnen ärver, om det är kvinnor, eh, alltså kvinnobarn och eh, mansbarn. Eh, en far har lämnat efter sig kvinnor och män, så över männen dubbelt så mycket en kvinnan. Yeah. Och det menar man då ska indikera att islam är kvinnofientligt och islam är, eh, då ser eh, som kvinnan som hälften så värd. Okay. Vad är problemet med detta? Problemet med detta är att det här är bara selektivt en liten del av arvsrätten som är en liten del av eh, personlighetsrätten eller eh, vad ska man säga, sociala skyddsrätten som finns i islam. Okej, okay. på vilket sätt? För det första, arvsrätten är uppdelat så att du i olika scenarier får olika mycket. Mm. Och i många scenarier, jag tror till och med en del har har sagt i de flesta scenarion, möjliga scenarion, så är faktiskt kvinnor mer än män. Okej. Okay. Okay. Men i vissa scenarion så som detta så är över män mer än kvinnor. Vad handlar detta om? Jo, det här handlar om... Detta är kopplat till den större försörjningspliktssynen som finns i islam. Du vet, innan det fanns socialbidrag, eller fortfarande i länder som inte har socialbidrag och försäkringskassa och det ena och det andra, så är människor tvungna att klara sig själva. Ja, och då för, för, faller försörjningsplikten nio gånger av tio på männen. På männen precis. Mm. Och islam har stiftat detta att detta ska vara så. Mm. En kvinna ska alltid känna sig trygg i förhållande till hennes basala försörjning. Mat, dryck och boende och klädsel. Mm. Okay. Den ska alltid vara täckt. Hon ska aldrig behöva, en kvinna ska aldrig behöva tigga egentligen. Det ska alltid finnas en manlig släkting som tar hand om det. Yeah. Och då försörjningsplikten, alltså den ekonomiska bördan på mannen, är generellt sett högre så, blir, så ger man mannen, för att väga upp det, och det väger inte ens upp det, men för att väga upp det mm, mm. så ger man dem visst företräde mm, mm. i vissa sakfrågor, såsom i avsrätten Och jag tror det kanske är den enda som man är företräde i. Okej, okay? så detta har att göra med att mannen är i den islamska synen ålagd mycket mer. Och intressant nog så har man nutida forskare kommit fram till att eh, i länder som Saudi och andra så leder det till att kvinnor blir mer förmögna. Mm, mm, exakt. För att det de över stannar kvar. Exakt. De behöver inte spendera det. De är inte ålagda försörjning av någon annan och inte ens sig själva. Precis. Det går bara till dem. Medan männens arv går till honom och till hans kvinnliga närhet. Jäm Beroende på vilka de är och olika villkor och tillstånd ja men Det har varit en sån liten trendande grej på TikTok och Instagram och se och så. När kvinnor får höra om islam att, vänta nu här, i islam, det som tillhör min man tillhör också mig. Och det som tillhör mig tillhör bara mig. Ja, delvis i alla fall. Delvis. Det som tillhör din man tillhör ju din man. Men, men han är förpliktigad din grundläggande förs för försörjning. Så att, eh, Utifrån sett... Nu kan man tycka vad man vill om det. Okay. Jag tycker det är ett väldigt bra system, särskilt i tider... Och det sa jag också på programmet att visst kan ibland, så som nu i Sverige där vi har socialbidrag och det ena och det andra, så kanske dessa funktioner inte blir fullt brukliga. Eller lika relevanta så att säga. Men de är fortfarande gällande i många delar av världen och kanske gällande i Sverige om 20-30 år när vi inte har längre samma välfärdssamhälle. Det vet vi ju inte. Mm. Och dessutom så handlar ju de här eh, ekonomiska delarna inte bara om ekonomin. Det är mycket annat runt om med sociala skyddsnätet och att känna en slags förpliktelse gentemot och beskyddande och känna trygghet från kvinnans sida och så vidare. Det är andra aspekter. Men, som man går miste om i det moderna samhället, som vi kanske inte riktigt har börjat utforska och studera än, yeah. men som säkerligen ligger tillbaka till, bakom, eh, ligger bakom en, en del av de här strukturella eh, det är det jag tror, problemen. Tror, tror du inte att en, en motreplik på det ifrån Amr eller från någon annan mm. hade kunnat vara då, okej, okay. Jag förstår att det var så där och då på den tiden, mm. men det ser inte ut så idag. Mm. Idag behöver inte män stå med spjut och skydda sin familj och mm. kvinnor behöver inte bara ta hand om sina barn och så mm. vidare. Så att det här är förlegade grejer. Mm. Det, det, det där systemet har inget värde idag. Mm. Ja, svaret på det skulle vara att jo, det har det visst i stora delar av världen. Fortfarande är det så. Och det skulle när som helst kunna vända även i vår del av världen. Mm. Skulle ett krig, du vet vi har haft det väldigt bra i Sverige, ja, ja. 300 år utan ja, krig och så ja, vidare. Ja. Utbryter ett krig, ja. då kan jag säga till dig du kan kamma hem allt mm. vad du snackar om det här, mm. alla liksom, jämställdhets och feminism och Exakt. det ena och det andra. Mycket av det kan du kamma hem. Ja, men, Inte för att allt är dåligt, nej, nej. men mycket av sådant faller Ja. Ukraina-kriget. Ja, det var det jag skulle okay. säga. Av de som dör där, säg, säg att 50 000 pers har dött där. Jag vet inte ens om det är så höga siffror. Yeah. Men säg, hur, hur många procent av dem tror du är män som har dött? 90, ja. men, minst. Om inte, män. Om inte mer. Om inte mer. Ja. Man har ju förbjudit män från att lämna landet. Mm, exakt Man förbjöd inte kvinnor och barn. Ja, ja. Och det håller vi med om. Mm. Vi är helt med på den saken. Men män också. det är inte feministiskt. Nej. Det är i alla fall inte, om du ska säga att de har samma skyldigheter och rättigheter, då kan du inte att de har kvinnorna samma skyldighet att stanna och kriga. Mm. Och det, det skulle vi inte hålla med om. Mm. Och, det här är och det har man inte hållit med om i Sverige heller, för alltså, den här extrema feminismen är ganska recent. När jag gjorde lumpen så fanns där liksom två stycken kvinnor i hela... liksom... Eh, gruppen, kompaniet eller vad det var. Mm. Det var liksom väldigt få och det mm. var frivilligt för dem. Mm. Det fanns ingen värnplikt mm, mm, exakt. för kvinnor. Mm, nu vet ja. jag inte, nu kanske de har ändrat på det. det är en värnplikt inte, för kvinnor ja. också. Hur som helst, det, det här är det andra exemplet. Så nu ja. när man plockar bort, det här är nummer två, plocka bort detta också. Ja som, eller de kanske kan tycka fortfarande att det här är kvinnofientligt, då får de tycka det. Jag tror yeah. inte att jag en person tycker det. Yeah. Men det finns en, de en bör inte hålla bakom. med, men att tycka att det är kvinnofientligt yeah. är väl uh, att ta i. Mm. Uh, men, så, och det är så här de här uh, nissarna... Nu vet jag inte om han sa men de här som eh, liksom göder och föder islamofobin. Det är så här de arbetar. De selektivt plockar ut texter. Hur många hadithor? Tusentals hadithor finns det. Okay. Det finns över 6000 verser i Koranen. De plockar fram, utifrån de här tiotusentals texterna, mm. så plockar de fram 15 stycken som ska påvisa vad en religion står för. Mm, exakt. Alltså bara det. Hade man haft två hjärnceller så hade man fattat att vänta lite, nu är det lite mer komplicerat. Okej, okay. vad är den tredje och sista? Okej, okay. så so, sista hadithen. Den tredje utav precis, de här. Precis. Och det är den som eh, han refererade till i samtalet som har att göra med naqisat wa Aqlin Din. Ja, precis. Okay. Och eh, denna hadithen, han citerar den eller översatte den på det här sättet. Han säger att profeten Moghuts Frida var, över honom har sagt. Jag har inte sett någon mer bristfällig intelligens och religion än er kvinnor. En försiktig förnuftig man kunde ledas vilse av några av er. Mm. Och det är såklart när man hör detta, det, det låter väldigt konstigt mm. eh, och skumt helt enkelt eh, att, att säga något sådant. Men om man kollar på den arabiska texten, mm. så ser vi och då försöker förstå den eh, utifrån det språkbruket som användes då, mm. så framträder lite annat. Så att, eh, det, då sägs eh, först

Oh, här, här är det, vi ska tolka den flera gånger för att förstå vad, vad jag kommer komma fram till. då. Så först och främst. Eh, jag har inte sett någon naqisat, bristfällig. Mm. Här är det första stoppet. Är det verkligen bristfällig mm -hmm. som ska göras? Eh, det är en möjlig tolkning, men inte nödvändigtvis och inte den mest troliga. För att bristfällig indikerar att där är någon slags brist, Där är något slags fel. Medan NOx betyder att det är snarare en minskning. Yeah. Någonting som är mindre. Yeah. Oftast i antal. Om man an kollar till det koraniska språkbruket och haditherna generellt sett, den dåtida arabiska så är det någonting som indikerar att det är en mängd, någonting som är i mängd mindre. Yeah, yeah. Och inte någonting som är eh, problematiskt, alltså sämre. Nej, så att säga. Det är beskrivande. Det är beskrivande yeah. och sätter inte, vär sätt, inte värdering yeah, Det är det yeah. första. Och sen akil. Intelligens. Och Här skulle jag säga att det är felaktigt att översätta aql som intelligens i alla sammanhang. Yeah. Aql på arabiska betyder vad? betyder att binda. Mm -hmm. Det kommer från ordet att binda någonting. Mm -hmm. Och eh, Därför som de lärda diskuterat vad syftar? Det kan betyda intelligens. Det kan tolkas, men det är väldigt fri tolkning att tolka det så. Utan hur ska man tolka det här i detta sammanhang? De lärda har diskuterat detta, och även i vår tid diskuteras detta. Och jag har haft Flera av mina lärare har haft olika syner, olika syner, åsikter kring denna tolkning av detta aql, mm -hmm. och Att kvinnor har då mindre aql än vad? Det är också en, en sak. Så En del lärda säger att det här jämför inte med män överhuvudtaget. Den talar bara om att kvinnor har mindre aql. Än vem? En, eller en I förhållande till sig själva. Mindre akl i förhållande till känslor. Okej. Okay. Det vill säga det är ett annat begrepp för att säga att kvinnor är mer emotionella. Ja, yeah, okej. Okay. Okay? Det är ett sätt. Så Det handlar inte om att det är en sämre sak. Att de är mer emotionella kan vara till nackdel i vissa aspekter och kan vara till fördel i andra aspekter. Mm. Det är en kvinnlig egenskap. Och Det säger de flesta civilisationer och kulturer. Även finns det nutida vetenskap som indikerar att kvinnor är mer... Har högre emotionell intelligens, så att säga. Är mer emotionella. Har, eh, särskilt har, har jag läst viss forskning som talar om eh, kvinnans... Eh, kvinnan har en mindre förmåga i att... Eh, hålla tillbaka känslor. Mm -hmm. så Sättet man uttrycker känslor på är mer. Man gråter mer och längre och så vidare. Det är annan, och vilket antyder att de är mer emotionella. De behöver inte möjligtvis vara det. och Det säger inte hadithen. Men de är mer förmögna att hålla tillbaka sin, sina känslor. Och det är det akil är, just att binda och hålla tillbaka. Mm -hmm. Så en del förklarar att det här talar om kvinnors emotionalitet. och Trots det, och, och även i sammanhanget, så säger jag detta förstås ännu mer i sammanhanget. För att den hadithen säger att jag har inte sett någon som är mer emotionell än, kvinnor, än er kvinnor, som trots er emotionalitet, okay, som är nakisat och akklin, eh, trots er emotionalitet kan dominera den mest skarpa av män. Mm. Den mest al-hazim. Och än en gång, ordet som används med hazim betyder mest tillbakahållna. Mm -hmm. Så skarpa är också en fri tolkning. Mm. Så den mest återhållsamma av män mm. kan de dominera. Så I förhållande till män... Så En del lärde sig att det här är inte ens klander av kvinnor, det är ett prisande av kvinnor. Att Trots deras emotionella eh, vad ska man säga, egenskaper mm -hmm. Så kan de dominera de mest återhållsamma av män? Mm. De mest tillbakahållna av män. Och i, I den ena rapporten så står det ''äðhába' och en annan är aglava". och Äðhába' betyder egentligen att eh, mer kapabla att föra bort mm, de mest återhållsamma eller beslutsamma av män. Och i den andra rapporten säger det dominerande. dominerande. Mm, mm, det, betyder, det indikerar samma sak, att kvinnor trots deras emotionalitet har en oerhörd makt och påverkan på kvinnor, eh, på män. som är, Även om de männen skulle vara utav de mest återhållsamma eller eh, beslutsamma, eller vad man nu vill tolka det som. så På så sätt så tolkas denna hadith eh, vara till och med en slags, ett slags eh, skojande. Mm -hmm. Är du med? Det här är Eid. Det här är också kontexten som görs. Det är Eid. Profeten, alaihi wasallam passerar eh, kvinnorna och uppmanar dem till att göra vad givmilda och göra goda handlingar och talar till dem på ett lättsamt, nästan skojande sätt. Mm. Så att säga att kvinnor är mindre intelligenta är inte vad hadisen säger. Mm. Utan hadisen säger att de är om den ska tolkas på det sättet. Och det vet vi inte exakt. Men det är att de är mindre förmögna att eh, hålla tillbaka sina känslor. Mm. Det vill säga, det finns, de är mer känslosamma än vad män är exempelvis. Mm, mm. Okay. Men om något så visar det här ju att det går inte att bara klippa och klistra. Att ta ut en text och sen bara göra den till sin språkliga... Eh, omedelbara översättning och sen förstå den som man vill. För då kan man få saker till det man vill få det till. Precis, precis. Och det, och det är det vi säger. Och likaså, vi hade kunnat fortsätta de här 15 texterna och göra samma. Men du ser, det tar en stund. Yeah, yeah. Och vi inte, jag har inte ens gett hela. Kontexten, det finns yeah. fler delar av denna hadith och mer diskussioner om yeah. denna hadith och de lärda har haft olika Jag tror att åsikter. Han, Omar han stängde nu ner avsnittet för typ 20 minuter sedan. För han är inte ja. intresserad av att gå in i en intellektuell diskussion om vad saker faktiskt är. Nej. Utan han, han vill proklamera och sprida hans sätt att se ja. på saker ja. och inte ja. acceptera ja. något ja. annat. Det är min Och vi, vi säger igen. ingen av oss har sagt att islam är Eh, svensk radikalfeminism. Det är inte intresserat. Han sa så, när han sa, jag försökte framställa islam som feminism. Varför skulle jag försöka framställa islam som något sämre än vad det är? Jag tycker att islam är det bättre alternativet. Islam är den bättre levnad, eh, livsåskådningen. Varför skulle jag vilja försämra den med något annat? Försöka smaksätta en pizza med skosula. Varför skulle man göra Varför det? Skulle man göra något? <laughs> <laughs> så så uh, det var väl eh, lite, alltså ja. Jag hoppas det har blivit tydligt i alla fall för folk ja, i hur alltså, man kan förhålla jag, sig. Jag ja. tror den som, den som vill eh, ha ett öppet synsätt på saker och som mm, är ja. villig att lyssna ser att det ligger mer bakom än bara det som är på ytan. För när man ja. skapar lite på ytan så är det inte alltid så enkelt eller så Precis. simpelt som Precis. man vill tro att det är. Precis. Så ja. Ammar, yes. när det kommer till hadifkoskåp. Nu har vi klart... på, det blir, det blir ett långt avsnitt. Ja, men det kan vara bra också för omväxlingens skull. Ja. Det finns vissa ja. som har klagat och sagt en timme är för lite, jag vill höra mer. Ja, vissa ja. säger en timme är för mycket, gör den till 40 minuter. Och alla kan inte bli nöjda. Nej, så... lite ibland får vi göra så, andra tillfällen får vi variera. Men, men nu är tanken här att eh, vi ska snart vara tillbaka igen. Och yeah. bli lite mer konsekventa i, yes. i hur vi släpper avsnitten. Ha lite varierade eh, ämnen på de olika avsnitten. Tänkt att ha en liten eh, ett seri en serie där man tar ett ämne, delar upp det i tre avsnitt och så vidare. Precis. Så, och sen så får vi se om det blir någon gäst här framöver. Yeah. Uh, vi har lite tankar i det, det kommer, det kommer mer. Ja, definitivt. Men det var allt för dagens avsnitt. En sista uppmaning till er att glöm inte, fortsätt prenumerera, klicka på den knappen. Det kostar ingenting, bidra till att vår kanal fortsätter att spridas, växa och bli större. Likea, kommentera och hela rullan Så ses vi förhoppningsvis snart igen. Så tack så mycket för idag. Wa assalamu alaikum och wa Allah.